Hej och varmt välkommen. Helene Kåselöv heter jag och jag är yogalärare och yogaterapeut i Medi-yoga. Äntligen finns det en yogakurs för dig som har endometrios och underlivssmärtor. Kanske har du följt mig på min internationella hemsida endoyoga.com och sett lite grejer som jag gör där. Men nu så har jag släppt en kurs på svenska för dig som har de här besvären. Jag har själv en historia med endometrios. Jag har haft det väldigt, väldigt länge, sedan jag var 18 år. Fick diagnosen väldigt sent i livet. Jag har kämpat och haft det väldigt jobbigt med smärtor. Jag har haft så pass ont så att jag har svimmat och kräkts många gånger. Men yogan har hjälpt mig jättemycket. Den har hjälpt mig att slappna av. Den har hjälpt mig att utvecklas personligen. Den har hjälpt mig i mina smärtor. Jag har använt yogan som smärthantering. Yogan är alltid en del i mitt liv, vad jag än gör. Och i min sjukdom med endometrios så har jag blivit väldigt mycket hjälpt av yogan. Så nu finns det en kurs för dig som har endometrios och även andra underlivssmärtor. Det är en kurs på 6 veckor då du får ett program, ett yogaprogram som du kan göra helst varje dag. Det finns ju olika längd, för dig som har lite tid så finns det kortare pass. Och för dig som har lite mer tid så finns det ett längre pass. Du kommer också få lite tips vad du kan göra för dina smärtor i den här kursen. Du kommer också få lite tips som underlättar när du har din menstruation. Yogaformen jag använder mig av är Medi-yoga, medicinsk yoga. Det är lugna, inkännande yogaövningar. Om det skulle vara så att du inte kan göra alla yogaövningar fullt ut så går det alltid att modifiera. Så titta lite mer på vad den här kursen innehåller. Det innehåller videos och pdf-er. Och du får också komma med i min Facebook-grupp där du kan få lite mer stöd och du kan ställa frågor om du har frågor som du vill ha svar på. Jag hoppas att jag ser dig på den här kursen. Tack, ha det bra!